Ja, då står vi här med en liten gladare Stefan Smedberg idag än senast mot Pixbo, va? Ja, givetvis. Vi har fått 2 segrar efter den förlusten mot Pixbo. En riktig vinstmaskin nu? Nej, det vill jag väl inte säga. Men vi är på rätt väg i alla fall. Så så småningom ska vi bli den här vinstmaskinen som vi vill. Ja, men 2 raka med Täby borta och så kör vi över Mora här. Även om det har satt lite hårt åt ett tag där. Ja, det gjorde det. De började ju bra och de var tappra, Mora-spelarna. Och så länge de orkade så tyckte jag att de gjorde det bra. Men som sagt var det ju klassskillnad och till slut så gav det resultat. Inställningen var det inte fel på i alla fall? Nej, absolut inte. Vi har jobbat mycket med det. Just med det här att vi behöver poängen och vi behöver hitta ett trygghet i vårat spel. Och så här, så att det här var ju en match. Vi brydde väl oss inte så mycket om motståndaren, utan det var matchen liksom. Vi måste hitta trygghet i spelet och vi tar steg för steg nu för varje träning, för varje match. Och nu är det Sirius på bortaplan. Ja, spännande. De har ju öppnat serien riktigt bra i år, Sirius. Vinst mot Storvreta i Uppsala derbyt. Ja, det visar ju på att de är riktigt, riktigt bra. Det blir tufft, men som sagt, vi tar ett steg i rätt riktning för varje match här nu. Så småningom här, så ska, när allting stämmer, så ska det bli riktigt bra. Ja, du bult här innan, gjorde 2 mål, någon du tycker var bättre som du vill nämna här framför någon annan i laget idag? Jag tycker Per Svedin är våran kasse. Han har ingen lätt uppgift här när vi har så mycket boll och så får de i stort sett bara kontringar. Och jag tycker att han gör det riktigt, riktigt bra. Det är hans första match också i år. Så att han visar att han vill vara med och konkurrera med Sjögren här. Och sen är det roligt att en sån som Hasselström får göra mål också. Det, tredje linan producerar lite grann, det är viktigt. Du, lycka till nu mot Sirius och tack så då för 3 härliga poäng. Ja, tack.